har precis haft en jättetrevlig fika med Annika och Klara och vi pratade om det laddade temat representation. Bland annat diskuterade vi utvecklingen från biståndspolitik till utvecklingspolitik. Vi pratade representation bortom fina rum och försköningar och teman som White Savior, Green Tech och kvinnors frammarsch i etableringen. Det här är Growing Together. Just detta med rättighetsperspektivet och jämställdhetsperspektivet är väldigt tydligt i det svenska utvecklingssamarbetet. Och jag tror att det också har ringar på vattnet-effekter, att det liksom påverkar där vi finns med vårt utvecklingssamarbete. Jag hoppas det i alla fall. Vad säger du, Klara? Nej, jag är lite mer nyfiken på hur du tänker kring den här nystarten 2014 av det, när man kickade igång det igen. Hur man än vänder och vrider på det så har utvecklingssamarbetet förblivit liksom i sitt eget lilla hörn. Man kan exportera vapen med ena handen och man kan liksom ge bistånd med den andra. Men det är verkligen inte så, inte heller efter 2014, att samma perspektiv genomsyrar all politik. Och det beror såklart på dels att det är jäkligt svårt med utvecklingssamarbete. Men också på att kanske att det politiska modet saknas att verkligen åstadkomma den här helheten. Hur är situationen i det här området? Vilka bor här? Vilka jobbar med jordbruket? Framförallt kvinnor förmodligen. Är de med vid bordet när vi beslutar? Eller är vi liksom hänvisade till någon manlig hierarki där männen liksom talar om vad som byn behöver? Men det är ju svårt det här med representation, för liksom varje människa har ju liksom delar av många identiteter. En kvinna är en kvinna, hon har en hudfärg, hon har en social status eller saknar en social status. Hon kanske har en annan sexuell läggning. Det kan finnas så många perspektiv. Och vilka är det som är viktigt att få med? Och då tänker jag att det här gamla begreppet mångfald som vi inte använder så ofta, jag gillar det. Jag tycker det är bra. För att om man ser till att få många olika perspektiv representerade i en beslutande församling, då ökar möjligheten för dem som tillsammans utgör den församlingen att fatta kloka beslut. För jag ogillar lite den här föreställningen att det bara... det är liksom bara en viss person som kan veta någonting om en annan. Om jag alltid har varit vit och aldrig blivit förtryckt för att jag har fel hudfärg, så kan jag ändå ha upplevt förtryck av något annat skäl. Och det kan finnas något gemensamt där som gör att man förstår varandra. Man måste inte liksom vara företrädd av en exakt kopia av sig själv. Men det måste finnas många perspektiv i rummet. Det är jätteviktigt, för dels så stärker det liksom tron till samhället och till politiska styret, liksom att mina behov är representerade och att det finns någon som har upplevt det jag har upplevt, kanske ifall jag ser en ung kvinna få vara med och vara delaktig i besluten. Men samtidigt så innebär det ju inte att ibland kan man ju också personer kan få vara med i rummet, men de kanske inte ens får verkligt inflytande heller. Det är ju så väldigt det vanligt, är eller hur? precis, och speciellt när det kommer till kvotering av liksom nationella minoriteter och kvinnor, så är det ju inte givet att bara för att de får vara med att de faktiskt har inflytande i beslut som tas. Så det kan ofta vara att det är en boys club som sker ändå. Där de utesluts. Så det är också superviktigt. Och där liksom, hur jobbar man? Jag tänker att för det första kan det inte bara vara en eller två. Det har ju, tycker jag, varit... Alltså, genom mitt liv kan jag ju se det. Att ibland har man fått vara kvinna i en församling som i övrigt har bestått av gubbar. Och då är man ju väldigt ensam och isolerad. Eller det händer ju ofta för unga människor. De ska vara med som någon dekoration. De ska hålla lite tal, som Greta Thunberg får hålla tal ibland i fina sammanhang. Men det är ju inte detsamma som att det man företräder är representerat. Man är ju bara någon sorts garnering på tårtan. Så därför kan man ju inte tänka att man har åstadkommit en fullgod representation om man stoppar in en eller två. Utan
mångfald måste ju betyda att det finns en helhet som är bra, tänker jag. Alltså det är så svårt att komma in där och det upplever jag själv som är ung vit kvinna liksom, tycker jag, och som talar flytande svenska. Jag upplever att det känns som alltså, otroligt svårt att komma in i de rummen. Och då kan jag bara tänka mig hur det är för någon som inte har varit lika privilegierad som jag under min uppväxt, som fått det stöd som jag fått och så vidare. Så där tycker jag att det är... jag tycker inte att det ska vara så svårt att få jobba med de här frågorna. Samtidigt förstår jag det du sa också om att man måste ha kunskap om problematiken så det inte blir någon white savior som kommer och så här, vi ska lära er och bruka er jord på rätt sätt. Det kan inte funka så heller. Utmaningen i grunden är ju att hantera hållbarhetsfrågorna, och utmaningen för att hantera hållbarhetsfrågorna är att mycket mera gå från ord till handling. Så tänker jag. Det är det ni måste göra, Klara. Ja. Sluta hålla på med allt det här liksom högtidliga och de vackra orden. Lägg bort det maneret och liksom bli mera konkreta. Ja, alltså på tal om liksom vackra ord, liksom hållbar utveckling, jättefint, jättediffust. Vad betyder det egentligen? Just nu som ung, eller relativt ung, så känner man ju en sån stor frustration gentemot nuvarande makthavare, tidigare makthavare. Som... Det känner man som äldre också. Ja, men det är skönt att höra. Man delar det, för ofta upplever jag när jag pratar med kan vara släktingar eller liknande, så finns inte den här passionen, drivet till att tänka långsiktigt. Att man har liksom släppt det, för att, och det kan ju vara att man själv kommer inte kanske vara en del av det, och då bryr man sig inte lika mycket, och det är ju såklart en jättestor del av det. Det är samma sak varför vi i Sverige kanske bryr oss mindre om saker som händer i vissa delar av världen, men mer av saker som händer i Europa, eftersom det är alltså närhetsprincipen. Men ja, det är bara skönt att höra att det faktiskt finns en frustration också hos liksom äldre, för att jag tycker det saknas. Jag tycker du pekar på något jätteviktigt. Alltså, som du säger, att man tänker att de äldre, de bara är där som den här liksom grå massan som bara accepterar allt och som har givit upp. Att det är ju en förfärlig situation. Det är ju inte så att det enbart är unga människor som ska eller som kämpar för förändring. Vi ska ju vara där tillsammans. Och du sätter ju finger på ett jätteproblem, att vi är så ålderssegregerade, att det är på något sätt att vi är som i olika världar. Och jag tycker det är därför det är så himla viktigt med sådana möten där man verkligen sätter sig ner och pratar och samtalar och möts och kanske har olika åsikter och insikter, men att man ändå sitter vid samma bord.